hela sommaren och bara springer på toaletten och toaletten och toaletten. Men då var det, skulle han gå till doktorn en dag, vet du, då ringde jag till doktorn dagen före. Varsågode doktorn. Så nu ska de få reda på om det är en cancer som sprider sig mer. Man har inte varit på landet, man har inte varit utom dörren här i sommar. Nu har han gått på Södersjukhuset i 5 dagar och fått sån här gift, de får sån här. Och det värsta är, du vet, han börjar få slang sen, så där påse. Jag kommer aldrig hem mer, sa han åt mig. Makroisen Pesteton troi Divas samrain Pesteton troi Divas samrain. Nej, det var inte så. Nej, det var inte på det viset alltså. Nej, men jag har jag är helvete, du gick. Jag har sett helvete ändå. Du gick ju hem före kriget alltså. Alltså strax vid 39 alltså. Så gick du ju hem alltså. Och det gjorde jag med alltså. Och det var ju ingen märkvärd med det. Fan, jag fick höra i Los Angeles. Nu ska Sverige in i krig alltså. Ja, då åkte jag ju till Sverige alltså. Ja, men det var ju bara så. Helvete, jag bara hörde att nu är kriget ut alltså. Och så var det ju så bestämt. Jag behöver ju inte egentligen möta så mycket problem. Men jag tycker att det finns ganska mycket, utan att stan för den skulle är alldeles för igenkorkad som stora städer i andra länder. Det är en sorts liten storstad, eller om man ska säga. Jag behöver aldrig få mig några pengar. Mer än jag är ut. Precis så jag klarar livhank. Jo, jag har ett problem. Jag glömde mina pengar. Får jag betala i smycken? Ja, vi har ju 3 grabbar. 2 stora killar som är 26-27 år. Så har vi sladdkille då som är 17. Och det blir åt honom man ska handla då när man är nere i Stockholm naturligtvis. Det finns ju lite mer att välja på här än vad vi har på lilla Härnösand. Vi har hittat varandra på dagen, förstår du. Vi fick stoppa in i kortet och se vem som vi passar bäst för. Nej. Är du inte lycklig nu? Jo, det är det bästa vi har. Jag har ingen nu att du har fått det. Först åkte vi till rådhuset, sen åkte vi till stadshuset och där gifte vi oss. Ja, rådhuset sprang vi omkring och vi tog fel den där och letade i en kvart, tror jag. Och nu har vi väntat på en halvtimme på taxi. Ja, vi är jättelyckliga. Ja, det är 4:e gången nu gills du. Måste du vara inne i min ficka här igen? Jo, jag känner på låret. Jag kan inte förstå bara det i huvudet. Det är mål 1, för det blir så jävla jobbigt. Sen har det väl med hur man känner sig. En kvinna ska ha flera dofter. Ett helt batteri egentligen efter humör.
finns ju dofter som är sportiga och det finns ju dofter som är raffiga och det finns ju dofter som är sensuella och det finns dofter som är helt enkelt bara fräscha. Men nu kysser du mina händer. Nej, inte på beställning, jag är inte det. Snälla, Lisbeth får det då. Lisbeth, nej, jag kommer ihåg vad det är med ditt namn. Vad du får ursprungligt. Tsch, tyst. Men jag tänker på det. Min mascara. Det är så där som jag tog det. Allt är honom underlagt. Han är universums herre. Och ja, det går sen. Ja, jag har inte lärt mig inte riktigt rätt. Jag har gjort den på... Ja. På det handlar alltså om vilken fantastisk makt det är. Alltså till och med Jesus har övervunnit till och med dödens makt. Och det är ju människornas yttersta fiende. Allas fiende. Det har Jesus övervunnit. Och det är konkret alltså. Det är fantastiskt. Och det gäller er. Fantastiskt. Ska väl tycka om varann. Det är väl det går ut på, va? Ja, vi har ju fått välja. Det är ju fantastiskt. Vi tycker det är toppen. Så jag vet inte vad som kommer att hända ikväll. Det är en sån där liten familjehemlighet kanske. Ja, hemlighet. Det är inte kärlek från första ögonen. Det kan du inte säga. Nej, men det händer ju. Ja, det hände för ett par månader sedan, men nu var det inte kärlek sådär. För mig i alla fall. Ja, det var det väl inte. Nej, inte på en gång. Santi vargula busa pas, krisa panjata valo. Jag glömde att jag var direktör. Jag är ju direktör. Ja, du är ingenjör och direktör, han är ingen firma. Jag pluggar på det. Det är faktiskt sant. Känsla också borde det finnas. Ja, det måste finnas. Alltså det är, jag tror det förhindrar mycket våldtäkter och sådär. Få avreagera sig där istället för att springa och släppa med sina brud in i skogen och tvinga sig på en. Då är det väl bättre att de går upp och tar en tjej där uppe som det inte är någon... Liksom det är inga känslor i, va? Än att han skaffar sig riktigt förhållande. Det är för då de ska verkligen lida. Sen så är det många som aldrig fått uppleva någonting med sin fru. Det kan bli jobbigt också. Det finns ju de som man så fastnar för en. Och så har man dem hängande på halsen dag ut och dag in. De vill blanda sig djupare än vad det här är. Det här är mitt jobb då. På det sättet tjänar jag pengar. De betalar för någonting de vill ha, då ska de väl få det. De ska väl också kunna få bli nöjda. Det går ju liksom inte att tillfredsställa var och en. Man gör så gott man kan. Och så fort som möjligt. Ja, det är lite fult. Livet är fult.